Tjena tillsammans, Patrik här och ja, gissa vad vi kör. Vi kör CBGA igen. Det är lite kul. Så jag tänker fortsätta med det. Jag tror det är episod 5. Jag ska dra den här spindeln här. Så. Vart inte en slagen. Ja. Hade inte så mycket att säga. Det är mycket roligare om man kör 2 minutare. För annars har man inget att prata om. Eller inget att prata om. Vartans. Hon dödade mig. TNT. Jag har 3 liv. Yay. That's good. That's Super Cross Brothers, tror jag. That's just what I think. Yay! Yay! Jag visste inte att han hade så lite liv. Oj. Jag råkar locka ut. Det får väl räknas som ett game. Jag brukar alltid köra 3 sådär. Jag tänker vara witch. That's what I am. Jag ska byta körsbär till default. Så ja. Bara så. Okej, det lagar mycket mer typ. Känns det som. Watch pack. Det börjar snart om 10 sekunder. Jaha. Witch. Trollface. Wall. Aj, vad hände där? Jag såg att det var explosion av ett ägg, men jag menar, vad hände? För det hördes ju något och så. Ja, jag dödade han. Jaha, han var snäll. Det hörs liksom. Pigbuster, Martin G, Super Ghost. Martin G var ganska bra på skicken. Oj, nu laggar det. Oj, shit, vad som händer? Oj, what? Ja, nu är jag omedelbart skadad igen. Zombies can call it friends. Bye. Watch out now because Patrick can call this friend. God damn it. Det där såg jag. Han hade hacks. Martin G. Shit.
Run, nigga, run. Run like a motherfucker. Run. Dun. Jag gillar inte det där slämdjuret. Okej, han har hacks. Han med som hacks. Varsågod och stick fram. Ser du hur högt han flyger? Fram. Jag dödade han. Jag dödade hacker. Oh my god. Han också. Hacks. Hacks på film. Yay. Där fick han. Randa kommer att vaka. Okej, han kommer vänta. Så det står språkskurs. Känns som jag pimmar med slämkuben tills han dör. Framåt. Oh my god, han är Nordus! Ups, vad gör jag? Nej, jag fick inte. Puh. Sätt blink, du vet hur man gör så här. Hoppas Super Ghost vinner. Pickbest är bara en hacker. Okej, en match till sen är det slut. Förutom så ska vi snart ha gäster så. Vi kan joina ingen alls. Vi kan joina. Det var vi bara joina någon. Nej, jo, vi gör det. Hej, jag filmar. Min syster kom in. Kanske inte hörde henne, men så. Här kan Pippi Långstrump. Ja. Och på slutet sa hon hej då, dummer. Behagligt tillfälle också. Okej, ingen vill ju köra den här. Efter en träffa. Vi joinar. Weekend ska vi joina. Vi joinar inte Night Dragon. Den suger. Jag tänkte bli random. Random. Yay, zombie. Well. Random. Oh, nej. Random.
witches. Tänk om alla är witch. Det här är impossible. Alla förutom jag är witch typ. Tror jag. Hur vågar han? Den här killen, de här killar. Inte mera gift. Where's the bitch? Varför 2 witch? Vart den sista? Vart kom den där blixten? Vart kom den där blixten? Var kom den där blixten ifrån? Eller vart? Attans! Här var inte så enkelt. Oh yeah, oh yeah, yeah. Gonna kill him. Gonna die like a motherfucker. Yay. Yeah. What good standing. Visa vem detta. Annars måste dansa en våldtäktsman. Annars måste dansa en våldtäktsman. Åh, dumma gift. Oj, shit. Det var aldrig något gift på mig. Varför jag ens med witchen? Sticker därifrån. Det är nog bäst. Ett liv. Fått en timme tror jag. Vad vill ni? En timme inte. Kom inte in. Sätt på de här nu. Snart främmande. Jag timmar. Vi kör så. I alla fall till den här Jakobs. Jag dog. Eller dör. Then I'm gonna kill him. You're gonna die like a mood. Noob. No! How dare you? How could you do like that to your own friend? Just finger me there. kan faktiskt vinna här. Jag så bara kan.
en noob. GG. Men ja, tack för att ni har tittat. Hoppas ni gillade videon. Kanske varit lite tråkigt för man kör solo. Ja, syns nästa avsnitt och ja, hej då.